Idag kör vi gårdens grillostburgare. Vi grillost här från Väddegårdsmejeri. Den kör jag direkt på grillgallra. Nu tror jag verkligen att det är dags för vändning. Oj, titta vad vackert. Dubbla skivor ost. Bättre grillost kommer ni aldrig hitta. Grillosten toppar vi med chili mayo, picklad rödlök, lite sallad, Väddö grillost. Tada! Väddö grillostburgare. Grilla, steka, fritera. Testa hemma eller så kommer ni förbi Bonden och Början. Finns på menyn.